På er på kanal. Jaha. Jag satt här och skulle förbereda middag. När jag ser en offentlig handling som har kommit. Det är en domstolsförhandling gällande en avverkning i Sverige. I Östersund. Området är på dryga 2 hektar. Och den är stoppad. För att Naturskyddsföreningen har överklagat Skogsstyrelsens beslut om att godkänna avverkningen. Och varför har ni gjort det här, jävla tycker? Jo, det är för en fjäril. Som heter trolldruvemätare. Den är jättefin fjäril och allting där. Och den är påtagligt påverkad. Den är inte utrotad eller utrotningshotad. Den är påtagligt påverkad. Och det är en jävla skillnad ska ni veta. Men i alla fall då så har ju de fått rätt ifrån Skogsstyrelsen. För domstolen tyckte att det var för vagt. Det hänsynsytor och i vilken utbredning markägaren har vidtagit. Jag måste nu lägga mig i det här och säga att hade ni, vet ni hur en trolldruvemätare, hur dess habitat är? Det kan inte domstolen göra. Den är direkt beroende av solljus. Det rätten säger, det är att när markägaren har lämnat för lite träd i sin plädering. Alltså värdväxten för de här små insekterna, den måste finnas i solljus. Det måste vara ett ljust, varmt habitat för den här fjärilen. Och här sitter packet, nämndemän, och säger i tingsrätten att nej. Ja, det är miljödomstolen och så. Nej. Nej. Det luktar kattpiss lång väg. Det luktar ju lobbyering ifrån Naturskyddsföreningen. Hela vägen. Så nu måste ju Skogsstyrelsen göra om sin granskning då av samhällen. Återkomma till skogsägaren. Och de får förhandla om det här och se om det blir ett överklagande ändå. Och det kan vi vara säkra på att det där jävla packet i Naturskyddsföreningen kommer ju hålla på att driva det här så långt de orkar. Och det är vi som får stå för det här kostnaderna. Det måste till en paragraf. Jag vädjar till Sverigedemokraterna, Kristdemokraterna, Liberalerna. Ni som är icke-förståndshandikappade i Moderaterna. Se för fan till att få fram en lag inom kort som helt eliminerar möjligheten för intresseorganisationer att piska på skattebetalarna, överklaganden och fjant, och se för fan till och göra Greta, Naturskyddsföreningen, Birdlife, allting där klassat som samhällsterrorister. Rätt igen. Det här är sjukt. Och vi har varken tid, ork eller råd att hålla på och fjanta med det här. Skogsägaren ska få avverka sin skog. Så enkelt är det. Och ska han inte få göra det, nej men då tycker jag faktiskt här och nu, då lägger vi ner svensk skogsbruk. Så.
inte en jävel avverka någonting eller gallra någonting, och sen får det vara så. Så får vi se hur lång tid det tar innan svensk skogspolitik vrider om punkhjulorna på de här personerna. För det här, det har retat mig något jävligt. Och när jag får se i riksdagens arkiv om en massa miljöbeslut och skit, och sen man ser offentliga handlingar över domslut som går stick i stäv med vad man tänker att normalt funtade människor ska kunna fatta beslut i. Det. Och det här beslutet, det kom den 21 mars. Så att fy fan. Nej, vi behöver ha lite mera jävlar anamma i våra politiker. Och vi behöver ha chefer i chefposition som inte är rädd att ta sina anställda och ruska om dem så här utav helvete. Så att ärtan här uppe som ska kallas för hjärnkäll vaknar till. För att det här är inte normalt. Det här är fan inte normalt. Ta de här dumheterna och så åker ni till Tyskland. Eller så åker ni till Frankrike. Eller Italien, Spanien, Portugal, eller vad fan, Cypern, Grekland, Ungern, Polen. Det är inte en jävel som kommer att godkänna det här skiten, det ska ni veta. Och sånt här pack, som Naturskyddsföreningen och liknande, de skulle inte våga öppna käften i de här öststatsländerna. De skulle bli skjuten och nedgrävd. Det. Men i Sverige, där går det bra. Usch, trevlig älg.